Hej, vad kör för taktik? Taggad. P-rush eller? Brush. P-rush. Ja, jag har brush med grabbarna. Kika då då, gubbar. P-rush då. Inte mig då, Erik. Så jag får se. Vart är du? Kasta mig. Jag är bakom. Vi gör en ett-hantist. Var med. Nu har jag något vapen. Ta min då. Jag tar den. Nämen! Planta! En i kitchen. Skaft! Kan du sånt? Jag styr ju upp när jag får den här bärbren. Åh, varför rushar jag? Ja, det var dumt. Jag pallar ju inte att Erik inte köpte något. Jag skulle vilja se typ. Det är elfett lekte där borta. Han kom ut så jävla sent. 700? Vad köpte du? Jag köpte ett el. Skaff köpte en Glock. Och hur Skaff försöker få mig att tro att jag köper vapen till Skaff. Jag har ju nytt skin så vi ska byta vapen. Kör en snabb peak. A. Ska vi köra på B bara så peakar jag A? Eller? Ja, det är som en peak, gässe. Det var bra. Ja. Jag fick ut det alltså. Jag på. Och upp med kitet, jag guess. Jag bara såg. Det är bara bra det här, grabbar. Spicka mig nu. Ja. Jag visste inte så att det hade så lite OP. Jag tyckte det var bra gjort. Det var bra. Varför vinner de så mycket? Så de har lite bättre attityd än oss, känner jag. Ja, men det är ju gäster du som drar ner oss. Drar ner oss i negativiteten. Mm. Gäster inte ens någon MVP liksom. Nej. Söta dem. Tror ni jag har range nog? Behöver den där. Behöver den där. Roststek, en är Shadow. Ett kvar Shadow. På den här, dyk ner på honom, skaffa. Nu tror de att det är fan. Fan. Sista rundan, Kobbe. Åh, oh, yes, very good game. Yes. Oj, vi har två kits. Mid. Det är många slope. Det var riktigt kaos. Gå inte på hagel, KB. Om jag står så här då. Så är asbra. Mm. Asbra nu. Det där är en bra boss. Ta hagel till mig då, KB. Ta hagel, KB. Ska jag smoka något eller? Smoka slå. Tomt pappas. Mid är jävligt clear. Jag springer mig. Incendiary out. Springer B. Slowpoke också tomt. Jävlar, gasse. Är de ute eller? Behöver hjälp, gubbar. Säger det när han är död. Ja, men jag sa att de var B. Är den ute sista eller? Du sa inte att de var B. Jo. Vi visslade. Ja, det såg väl att mappa ut? Nej! Alltså jag lovade Erik, du sa inte att de var B. Det var helt knäppat. Det var helt tyst. Det var helt tyst. Någon sa någonting om B och då sa jag jag behöver hjälp. Jag går B, sa jag. Du sa ingenting alltså. Jag sa någonting. Fan! Rusha
vi. Så kommer det precis. Mid, AWP. Ja, men shit. Ja, han är tokig. Han kommer ner palatsen. Palats, två palats, en. Tappade snus på mig själv. Skaffe! Kommer skaffe. Nice. Två kvar. Två och två. Var han plantad förresten? Ja. Jag hör inte. En är sitt spawn tror jag. En är palace. Åh, oh, dåligt av mig. Nej, var det två där? De borde ha rätt tight med pengar. UG. Incendiary. Grenade out. Det sista. Det är defensivt. Throwing flashbang. Skatt så jävla sugen. Jag är inte min pappa, Jesse. Det är jag ju. Men Skatt, jag är din pappa. 11 ja. Sekunder. Nu kör du fan passivt bara för det. Jag håller UG. Ser du in eller, Erik? Nej, jag står typ vid den bänken. De sönderflashar nu. Ja, nu kommer de fullt för fulla bullar. Porto. B. Maybe van. Oj, det var en sån... Agatena grabbar fan. En är längst inne i bänkhörnet. Hey. En är kitchen. Kitchen. En är kitchen. Nice. Kitchen. Sista kitchen. Sista kitchen. Inne i kitchen. Ladon kommer. Var han bomb eller? Nej. Bomb är det bänk tror jag. Bänk tror jag. Ja, ah, den ligger. Japp, på bänk. Han kan ha autosniper. Han kan se det från kitchen. Jag hörde han scopa. Ja, göm dig, göm dig. Jag antar att han gömmer. Yes! Jävla viktigt. Kul att det blir lika. Åh, oh, jag rankar upp grabbar! Oj! Fyra! Grattis! Snart jag har inte jag. Gratinerar! Nej, tack, tack! På bemärkelsedag! Nej, men titta! Får marinera som mycket? Kobbe! Bara Forest! Au! Borrelia! Den var ju skitfin, Kobbe! Ska vi avsluta på en Dust 2, kanske? Nej, nej, nej. Jo, jag är lite sugen på vad kan jag jobba med. Jag fryser as mycket. Jag är jättetrött. Kom och värm dig hos mig då, Kobe. Oh, ja. En sista nu då, grabbar. Kom igen.